Han är sen nu igen som vanligt. Gjort något dumt nu igen som vanligt. Vad har du nu hittat på sig? Frågar jag med spåruti. Får ett mumlande svar som vanligt. Och jag blir lika klok som vanligt. För han är långt, långt, långt härifrån. Någonstans i ett land där han får vara i fred. Så när lektionen är slut som vanligt ber jag honom stanna kvar som vanligt. För jag känner stor ömhet inför denne lille man. Mina ord faller fel som vanligt. Så han stänger sin dörr som vanligt. För han är långt, långt, långt härifrån. Någonstans i ett land. Hur ska jag kunna hjälpa dig att växa lite till? Få visa min respekt för vad du kan och vill. Nästa dag är allting som vanligt. Och han driver omkring som vanligt. Hans gestalt i korridoren ropar på att få en kram. Så jag ger honom en som vanligt. Och vi får nästan kontakt som vanligt. För han är långt, långt, långt härifrån. Någonstans där han får vara i fred för sin själ. Men någon dag får jag kanske komma in.